Nu kan både Karin kasta sig över mig och slita mig i stycken. Mm. Ja, alltså det var så här att plötsligt en dag så kom det till oss ett mejl. Och där bad Mariana oss läsa igenom hennes manuskript för att kolla att det inte var så stora tokigheter i det hon skrev om klostret i alla fall. Resten kunde vi ju inte kolla liksom. För att det rör sig på andra jaktmarker än våra. Men jag stönade inombords över detta. Men började läsa, för det visade sig vara väldigt många sidor. Jo. Men efterhand så blev jag väldigt intresserad och jag blev väldigt engagerad. Så jag kunde nästan inte liksom sluta att läsa det här, för att det var så kul. Det var så många fantastiska personer skildrade i boken. Och så, varför tog du bort Pärbacken? Moder Maria, jag måste bekänna att jag sedan jag har läst den här boken, jag är förälskad. Ja, i Pärbacken. Nej. Nej, han nämns inte uttryckligen där. Han kommer bara ibland i vissa personer och sådär. Nej, det var själva Pärbacken alltså. Men det kommer fler bilder på Pärbacken så du kan... Ja, jag bara liksom, ja. Så liksom, jag sitter illa till om du... Ja, okej okay då. Ja. Jag kan säga till när det kommer så kan du se att förlora dig i det. Ja. Men i alla fall, Mariana skriver så halsbrytande fort. Du gör nya ordkombinationer. Ett tag, en gång så sa jag, åh det liknar precis Maria-döttrarna, de gör också nya ord liksom. Så här. För att hon komponerar nya ord och sen så, ja, hon tar upp väldigt mycket, tar upp väldigt mycket aktuella ämnen och sådär. Men nu först fråga dig, hur i fridens namn kom du på att skriva en roman? Du har ju skrivit böcker förut, alltså där inne ligger ju en om din... Om Dino Regis, vad heter den? Vallfärd till en massa ställen, till trädgården. Så. Men hur kommer du på det här att skriva en roman? Jag skulle skriva en novell. Jag skulle bara skriva en novell. Jag tänkte så här, men jag har ju skrivit liksom om trädgård nu många år. Du skriver ju jag skrivit posten. Jag har skrivit kröj till hemträdgården. Jag har skrivit... skrivit så mycket sånt och skrivit faktaartiklar och allt sånt där. Och krönikerna framförallt. Så då tänkte jag att nu vill jag liksom prova att skriva på något lite annat sätt då. Och så tänkte jag att jag skriver en trädgårdsnovell helt enkelt. Ja, så började jag skriva och det gick ju bra. Det var jag skrev. För jag har skrivit för hand nämligen. Därför att det ger liksom en annan känsla. Jag är väldigt sån här, skriver väldigt fort. Och då kan jag liksom, det där ska ju också liksom följa med. Och när jag nu har skrivit liksom för hand så går det ju liksom långsammare. Så det har varit också ett sätt att skriva på ett annat vis. Då, så. Så tänkte jag efter att jag hade skrivit ett tag så tänkte jag att det kan ju bli en följetong av det här. Då. Men när jag hade skrivit 350 sidor då insåg jag att det var inte längre en liten novell. Nej, det var ingen novell. Nej, det blev ingen novell av det hela. Den är katechis. Ja, det fick bli liksom en roman, eller jag har ju kallat den hortikulturell berättelse om radikala livsval. För det tycker jag stämmer, känns som en bra beskrivning av boken helt enkelt. Så det var anledningen. Men, och så om jag nu tänker så här, var i den stad har du hittat alla dina personer? Alltså jag kan ju känna igen dig eftersom jag känner dig, så att säga. Jag kan känna igen bitar av dig i den personen, i den personen, i den personen. Jag kan känna igen Regi i några bitar och så vidare. Men vad har du fått inspiration till alla de här typerna? För det typiska för dem, det är ju också deras radikala livsval. De gör ett val och de står för det sen. Alltså inga, du har inga halvhjärtade typer precis. Nej. Nej, men det stämmer ju. Alltså, har du inte på byn och letat? Nej, det har jag verkligen inte. Det är inte så. Nej, utan det stämmer ju. Alltså, vissa bitar är ju sådär sånt som är utplockat. Alltså, syster Anna Maria här till exempel, hon har också, precis som jag, ett medfött handikapp. Mina i den unga studenten, hennes mamma, hon kommer i bilolycka. Eller har gjort det innan den här historien börjar. Och det är samma som min pappa också gjorde. Och jag är trädgårdsdesigner som då Sara Kajsa, så att det finns ju liksom så här små pluttar så. Men sen så
Det är precis som man liksom, alltså man tar en frisyr eller man tar ett uttryck någonstans ifrån och så korsar man det kanske med ett minne och så blir det som när man sårar klejer. Det blir någonting helt annat än vad man har liksom sått, va? När du väl har gjort det där korsningarna liksom, så då blir det någon, spirar det någonting helt annat utav det hela. Så är det. Men det är ju inte bara de här tre är ju huvudpersonerna där. Sen har jag också odlat fram en skotte som har potatis i generna. Det är lite whisky också, va? Ja, men mycket lite. Det fick inte vara för mycket. Och sen så finns det en eremitiskt lagd självhushållare som vägrar att odla kapitalistiska potatisar eller kapitalistiska tomater. Han odlar bara för att äta dem. Ja, det där är en icke-kapitalistisk potatis. Vad var skillnaden nu? Ja, den äter man bara, man säljer den inte. Nej, där gick min affärsidé. Min affärsidé med stresspotatisar. Inte med dem. Ja, men det, och sen är det här lite som så med valen, det är ju liksom det som är det bärande i alltihopa det här, att jag har ju aldrig själv levt något sånt där mellanmjölksliv och det gör inte de här personerna heller. Mm. Och sen så lever de ju förstås uppe i fel ända av landet, alltså. Ja. Mellan Lappland. Ja, men jag menar, du beskriver ju väldigt målande så att säga svårigheterna med Lappland, alltså att odla saker och ting. Var har du fått all din kunskap ifrån? Du har ju också en massa typer, du har en massa yrken som förekommer där. Har du varit inne och luskat på vad gör en landskapsarkitekt, vad gör en trädgårdsdesigner, vad gör en tysk tårtbakare? Så där vid det, ja. Ja, nej men alltså det är ju så, det är liksom... Det speglar väl lite grann det där att trädgård är ett stort ämne, det vet ni också många här, att liksom man kan göra väldigt många olika saker. Så det är väl inget problem, inte alls. Det finns en florist också och det finns alla möjliga liksom med olika. Där kommer det kreativa vinet som förekommer i historien. Jo, det har jag också läst. Sen så tyckte jag det var väldigt roligt alltså, som skåning att möta minst några ord som ni lapplänningar liksom har. Ni har pärer, medan vi har päror och sådär. Men nu kommer jag inte ihåg de andra orden. Men det var roligt, liksom, jag fick på något sätt idén, aha, Sverige. Och så har de vikt det på mitten och så kommer Lappland och Skåne plötsligt nära varandra. Det bara skiljer på några vokaler liksom. Det kan du ta till nästa bok. Gratis. Och den där blev också stresspotatis. Ja, inspiration till nästa. Du får odla stresspotatis. Det är väldigt avstressande. Ja, precis. Trädgård. Den spelar ju en väldigt stor roll för din berättelse där. För att man kan alltså dyka ner på vilken sida som helst ungefär och sen så får man en väldigt trevlig undervisning i vad man kan odla där uppe i norr. Ska vi ta ett exempel? Jag tar ett exempel. När då här i början när syster Anna Maria ska ta rotskott. Rotskottet såg ut som ett stort L. En lodrätt grön pinne med svällande bladknoppar längs stammen. En likadan vågrät fast brun och från vilken det dinglade tunna vita rottrådar. Hon kortade brutalt in roten. Ett raskt snitt med den sylvassa sekatören så att den passade i krukan. Sedan ett nytt snitt som endast lämnade tre knoppade noder kvar på stammen. Hon arbetade snabbt. Rötterna fick på inga villkorsvis torka. Hon kunde nästan höra rosen skrika i panik. Hjälp, rädda oss! De blev bönhörda. Krukan fylldes upp med jord. Några tryck med nävarna. Livgivande vatten sköljde över dem. Ångestropen tystnade. Hon tog en trästicka och en blyertspenna. Textade rosa rubiginosa och stack ner stickan i krukan. Sådär ja.
Alltså det är så, odlingen löper liksom som en grön tråd genom allt i hårt och att försöka liksom väva in, alltså jag har liksom ympat in en massa odlingstips i sådär. Sådär omärkligt, så att du, utan att du liksom vet det så lär du dig en massa saker om odling, det sa du också, ja, där och ja.